1142. Figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Den här är utan min räknare, brukar vara på nationalprov, så bestäm med hjälp av grafen, säger de då. Så vi skulle veta A, f av 6. F av 6 är lika med. Så vi skulle, x är 6, så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och går vi till punkten där. Där. Och sen räknar vi vad är y på den. 1, 2, 3, negativ 3. Så är vi klara. Och sen b. F av 0, där till säga x är 0. Då hittar man i y-axeln. Då pratar vi om den där punkten. Så har vi 1, 2, 3. Där har man 3. Där vi c. X, så att f av x är lika med 0, det vill säga y är 0. Då hittar man i y-axeln. När y är 0 så hittar man, förlåt. När y är 0, då hittar man i x-axeln. Då pratar vi om den där punkten. Om det finns en till så tar ni två stycken eller tre stycken, men den här gången det är bara en. Så har vi x är lika med. Pratar vi? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Och det. X, så att f av x är lika med 3. Så x är lika med 3. 1, 2, 3. Där är vår x är lika med 3. Vi ska gå upp den punkten. Nej, förlåt. Det var fel. Det var fel. Tänkte väl att någonting är fel. Det betyder y är lika med 3. Så har vi en där. Och går vi där också. Då får vi 2x. X är lika med 0. Kan vi skriva x av 1 där och x av 2 för att bara berätta att det är 2x. 1, 2, 3, 4 är 4. Och sen e. Funktionens nollställe, det vill säga y är lika med 0. Och vi har hittat det redan. X är lika, när x är lika, y är lika med 0, så har vi x är lika med 5. Har vi hittat det redan. Det är samma sak att säga den här är funktionens nollställe. Det är samma fråga som i e.